Ser du, de har rensats upp i skogen här. Det är mycket öppnare nu. Och här ser du. Ja, här då. Ja, här har du varit förut. Tjenare! Tjena! Idag är vi faktiskt här ute i skogen. Efter många år med en så har vi äntligen kommit ut lite. Och vad är väl en söndag när det inte regnar? Då kan man ju grilla lite folkorv. Så det låter intressant, så häng med! Och de hade eget träd. Ja, jag tänkte det var bäst så här. Det är söndag. Ja. Vi ska ha... Jag drar upp ärmarna för det här kommer bli blött. Lite sån här. Oj, det var en kvist där. Det var inte lätt då. Vad ska du göra? Lite sånt här. Så det tar sig lite bättre. Det räcker nog till med den här torra fina veden vi har. Så. Då har vi... Vad är det där? Det här är ju lite tändgrejer. Det är ju det här du ska lägga... Visste de att bomull kom från en blomma? Ja. Ja, det gör det. Ja, det är riktigt. Det är rena naturprogrammet här. Då tar du tändstålet. Mm. Nej, men... Nu försöker vi göra det här riktigt då, så. Tar du tändstålet, har du ju där. Mm. Kommer du ihåg hur man gör? Och jag har ju köpt ett nytt. Ja. Ja, det kommer funka. Det hade jag glömt av. Det kommer funka skitbra. Tvärtom blir du i vänsterhänt. Mm. Och så försöker du träffa bommelen så att den tar sig där. Så tar man det här. Håll närmare nu då. Nej, inte så. Lite framåt med den, så. Där kommer den. Oköpbar. En till så kommer den ta sig. Håll lite närmare. Den tar den sig. Den tar sig. Så tar man den här. Det är ju lite fusk att köra med sån här starter. Men det är ju väldigt mycket lättare att starta elden då. Där hade vi en liten pinne där. Fetta sten. Och nu kan du köra hur många gånger du vill där. Aj, nu brände jag mig. Så där. Då har vi fått igång elden lite grann där. Då kan vi ta... Ja, jag har ju förberett lite och skivat upp folkorven hemma. Så har vi fixat varsitt trollspö. Det är ditt detta. Men det är faktiskt lite kallt idag. Jag kan ju grilla den korven där. Nu kan du gå fram lite då. Det är du norrigt där. Håller man den platt ovanför. Du kanske kan tänka dig sådär kanske. Mm. Ah, gött. Lite levande eld, det är ju aldrig fel, Abbe. Mm. Det är bara röken som alltid är fel. Mm. Så vänder man lite också då. Och då kan man ju tänka sig att man kanske håller den så då, kanske. Att man kommer i så nära kontakt som möjligt med den. Sen kommer ju alla säga, åh, kan ni inte vänta på glöden? Nej, det hinner vi inte, för vi vill äta nu. Glöden använder vi sen till kaffet. Eller varm choklad. Eller varm choklad. Så kan man vända på den igen då. Den var lite halvjobbig, din pinne där. Ja. Men nu hade vi ju inga andra pinnar. Vi tog det där som vi hittade på marken i skogen.
kan ju inte ta och förstöra ett helt träd bara för vi ska grilla lite. Nu steks min brasa. Mm. Det är varmt i eld. Oj. Inte så bra. Om såpet. Fan. Det är jävla sött. Bommin är klar. Ja. Fimpan. Bom. Nu kör vi lite... lite ketchup. Det hade varit gottare med kolvibra. Ja. Men jag tog lite ut det där vi hade hemma bara. Gjorde ett litet spontant äventyr idag. Ska du ha senap? Nej. Johnny starka senap. Finns det några godare? Nej, jag tror inte det gör det. Jo, då har vi egna i lagen mat. Ja. Förra veckan hemma blev det ju, då blev det ju revben rökta i grillen. Mm. Fantastiskt gott. Och så när vi ändå hade plats över så slängde vi på en pulled pork också. Nästa gång vi ska röka så är hemma i grillen, då ska vi visa er också. Jag kan lägga in ett litet klipp här så får ni se hur gott det var. Eller ja, ni ser ju inte hur gott det var, men hur det gick till. Kom här. Ja, det såg väl spännande ut. Nästa gång ska ni få vara med på en sån riktig, när man gör riktiga ribs så i grillen. Det blir fantastiskt gott. Jag får nog grilla med en korv till. Har du... Så, nu har vi reparerat elden. Jag sa att det var inte dåligt illa. Jag hade fullt upp med att reparera det. Där, då kokar vattnet. Abbe, han får äventyrschoklad. Och jag får lite kaffe. Oj. Det var gott. Helskotta. Jag vill säga, det här med elda ute. Vi brukar ju alltid elda i bushbox. I bushboxen. Tänkte vi idag, då skulle det vara lite roligare. Men det är, i den här staden får vi ingen drag och vi har jättetorr och fin ved hemifrån liksom, så det är inget fel på veden. Det är eldstaden som inte funkar, men bushboxen kan vi rekommendera. Den är där shit. Det är så fan. Väldigt rökig eld faktiskt, men ta lite kaffe. Jag håller med.
luktar jag pepparkaka. Det är som att den här eldstaden inte släpper in någon luft underifrån, så att vi får helt enkelt bara några hål i den till nästa gång. Nej, det är inte vårt jobb att göra. Men vet du vad som bildas när man tänder en eld? Ja, värme. Koldioxid. Ja. Nej. Så, men nu dricker vi väl färdigt vårt kaffe och låter det här stackars vedträna brinna ner lite till. Så syns vi nästa gång. Ha det så trevligt så länge. Hej då. Hej hej. Ripple.